Etiopia. Eller jag kanske tänker sig, men jag tyckte det var så himla kul så jag vill BOOS! Etta! Med det här spelet. Det är jag tyvärr, men vi kör ut av mitt pengar! Vi skulle väl upp hela tjuren och den lögen, hur kan det bli nu? Och det är två där. Egentligen så ska vi borde ta det upp först. Så har jag en mega maga ner så man kan bimpa maga maga. Bimpa. Låt oss hålla det här gjort. Hade du? Du har väl en lätt!
Jag har tillbaka någon i tid, för jag har egentligen längtat efter mina...
jag har inte länkat den i beskrivningen för jag råkar skriva IBEEE! Jag måste spela bollspel typ, nu sa jag inte lördag men så jag kan inte bli tyvärr. Jag är ju kort i så. Och jag har inte brallet i space! Jag kan ha varit här men då har jag inte ljud och då blir det ljud. Det där hinner vi inte! Okej, vi ska gå direkt där. Så. Det är not okej! Nu, ner! Det är bara dåligt, för det betyder bara att man kommer att använda den andra. Åh, oh, vad! Det är så att det är en hund och sådana vi kan. Ha!
tengo. Yo lo voy a llevar y a mi mi. Oye. Jag får vara så himla...